Då börjar vi med några frågor från publiken. Maria Johansson, förbundsordförande DHR. Och det går ju alldeles för långsamt när det gäller de andliga politiska målen i Sverige. Det går dessutom bakåt i många, många avseenden. Och jag tror att en stor del av det beror på osynliggörandet av funktionshinderperspektivet. Man pratar om gender i generella termer, man pratar om barnperspektivet, man pratar om personer med annan etnisk bakgrund. Men funktionshinderperspektivet kommer enbart fram i såna här speciella sammanhang, inte i den generella, vanliga, dagliga politiska debatten. Du sa att det går bakåt till en del av sen, kan du berätta i vilka? Ja, det kommer nya, det sätts igång nya tåglinjer där man utestänger personer med nedsatt rörelseförmåga redan från början. Posten satsade stora, stora pengar på nya brevlådor som man nu måste göra om och så vidare och så vidare och så vidare. Mm, tack ska du ha. Reaktion på det här? Vem vill börja? Sven-Erik, kom hit. Kommentera det här med tåg, det har vi noterat på flera tillfällen. Det tycker jag är väldigt trist, för att det måste vara en tydlig signal också vid tågupphandling att den är handikappanpassade så att man också kan ta sig ombord om det där. Och det där är väl jag lite rädd för med hela den här upphandlingshistorien. Kommer det här att komma bort i hela den här diskussionen när man handlar upp? Så att det där tycker jag är oerhört viktigt. Eller huvudtaget tillgänglighet också vid nybyggnation av köpcentrum, hus, hotell och så vidare också, att man har med hela det här perspektivet av tillgängligheten. Riksdagen har ju äntligen byggt om så att man har fått en tillgänglighet genom den vanliga entrén, vilket också tycker är viktigt, att inte bara handla om en ramp bak på baksidan av huset man ska ta sig in, utan man faktiskt kan komma in där, så att säga, alla övriga går in också. Så att jag tycker att det finns faktiskt skäl att varva upp sig den där frågan ordentligt. I valdebatten 2006 hävdes att inte ens regeringskansliet var maximalt handikappanpassat. Jag skulle mycket väl tro att det är. Jag tror det är sämre än vad riksdagen är totalt sett på den. Varför min erfarenhet därifrån. Men du satt ju i regeringskansliet då. Ja, sämre lokaler totalt sett på många ställen. Nu byggs de ju om på successivt, så flyttar man ju runt. Så att där bör det ju bli bättre tillgänglighet nu än vad fallet har varit tidigare. Gunnar Wallin. Jag får säga att det här med vardagen är jätteviktigt, och det är för det finns ju med i många beslut dagligen, och jag kan ta det med tågen eftersom jag sitter i trafikutskottet också. Och det har vi haft uppe. Jag har själv åkt ganska mycket tåg och sett hur svårt det är att komma ombord, och särskilt när det är väldigt mycket resande. Så vi har tagit upp det, och det ligger i tillgänglighetsarbetet att även inom transporterna så är det. Men ingår det i upphandlingen när man upphandlar den som ska hand om trafik? Jag kan inte säga, men det borde du göra eftersom man ska leva upp det här med målet 2010. Och det faktum att det inte fungerar, tyder det på att det då är mer? När jag har tagit upp frågan med berörda parter så har de sagt att det är på gång. Och även har jag då frågat när det är väldigt stark rusningstid och mycket folk som åker, så ska de också ha möjligheter att få hjälp att komma på. Ni får alla reagera på det här, Erik Ullenhag. Det är klart att arbetet med den nationella handlingsplanen kommer inte att ha kommit så långt som vi hade hoppats. Det måste vi vara ärliga och erkänna. Jag tror att ett av felen med att vi inte kom längre, och det vet jag var ganska kontroversiellt egentligen i handikappdebatten och i handikapporganisationen, det var att vi inte gick in med statliga stimulansmedel tidigare. En del, jag vet inte exakt hur du resonerar, Maria, men en del säger så här, men vi ska inte in med några statliga stimulansmedel därför att det här ska skötas liksom i alla sektorer av sig själv, då blir det inte riktigt gjort. Och det är det vi har sett. Nu går det in med 150 miljoner just i järnvägssektorn för att se till att komma vidare med tillgänglighetsarbetet just i järnvägssektorn, för man ska just stötta upp tågen. Men jag tror att vi måste fundera på, det kanske strider mot liksom den syn du vill ha, men jag tror vi måste faktiskt fundera på att ha en hel del särskilda medel för att komma framåt och få det smörjmedlet det kan vara. Det var ju det här täpnadsverkan, alltså det som nämndes i regeringen.
För 3-4 år sedan så hade inte regeringen som myndighet en plan enligt den nationella handlingsplanen efter att halva tiden hade gått. Och det är klart att om inte ens regeringen som myndighet prioriterar tillgänglighetsarbetet, då ligger vi lodigt. En del har ändå gått framåt, får jag hålla med om. Alltså vi har fått lite fart till historien. Vi kommer inte vara framme efter 10 år, och då måste vi fundera på att vi tar en nystart med det arbetet. För det kan inte vara så att tiden för den nationella handlingsplanen bara går ut och så säger att vi nådde inte målen, och så har vi inte ens det styrinstrumentet kvar. Men hur är det med regeringskansliet idag? Nu representerar du det block som sitter där? Ja, nu finns det i alla fall en plan, och det går åt rätt håll. Det är ett första steg. Så att vi har klarat av det kravet på en myndighet. Men lite, jag tyckte det var ganska pinsamt där. Jag tror det var 2006 eller 2005 när man tittade på det, att regeringskansliet själva inte hade detta. Nu har ju handels samma andra myndigheter ett pådrivande ansvar på ett annat sätt. Så nu är det allt fler myndigheter som i alla fall själva ser till att tillgänglighetsanpassa. Men det är ju det där med moral är bra, men liksom dubbel moral är inte dubbelt så bra. Och lite grann så sänder det snart att alla myndigheter ska tillgänglighetsanpassa sig, och så helst alla, hela näringslivet också, om vi inte ens klarar det på regeringskansliet, då ligger vi rätt risigt till i den trovärdigheten. En hel del har gått framåt, men det finns mycket kvar att göra. Per Schlingmann, är Moderata kansliet handikappanpassat? I hög utsträckning skulle jag nog vilja säga att det är det, även om det givetvis kan bli bättre. Vi har jobbat väldigt aktivt med frågorna både inför 2006 och framåt. Och det handlar ju både om vårt eget kansli, men också hur vi tillgängliggör information på olika sätt. Vi har också träffat ett flertal av handikapporganisationer för att föra en dialog kring detta. Hur vi kan skapa bättre förutsättningar för att faktiskt få fler att delta i politiken. Men jag tror att det som är utgångspunkten i din fråga, tror att det ligger väldigt mycket i. Alltså, när vi har i samhällsdebatten så är ju funktionshinder och funktionsnedsättning ofta väldigt frånvarande. Jag tror att det presenteras idag, men det var en mätning som presenteras kring hur företagen ser på sitt eget ansvar och vad man prioriterar. Och då var det 8 av 10 företag prioriterar miljö och klimat som en viktig fråga när man har ett samhällsansvar. Bara 4% lyfte upp att se till att verka för att skapa lika goda möjligheter för människor med funktionshinder att kunna verka. Och det är klart, det säger ju någonting om behovet av att detta ska bli mer tydligt i samhällsdebatten. Det har vi ett ansvar, men det har också andra ett ansvar. Ja, det låter som att det krävs mycket mer tvingande åtgärder om 4% och spontant inte bara prioritera. Ja, det kan mycket väl bli frågan om mer tvingande åtgärder, mer stimulanser. Men jag tror också handlar om att lyfta upp goda exempel. Jag ska inte göra reklam för några kommersiella varumärken, men det har ju... Man har ju utsett flera som jobbar väldigt aktivt. Vi ser ju nu företag som i sin egen tv-reklam använder detta. Så att det finns ju tecken på att den här frågan faktiskt rör sig in mer mot centrum. Jag tror att det handlar både om lagstiftning och stöd, men det handlar lika mycket om, eller lika mycket handlar också om i vilken grad vi faktiskt diskuterar frågan. Och där kan man väl säga då att nivån på den här panelen är ändå ett uttryck för att partisekreterarna och den nivån ändå inser att det är en viktig fråga. Lennart Sjögren, Kristdemokraterna. Det görs ju en hel del, och jag tror man ska lyfta fram det också. Vårt eget parti till exempel 2006 års valrörelse fick det bästa betyg för att vår hemsida och vår valinformation var mest tillgänglig och uppfyllde alla de krav som då ställdes. Så vi har en hög ambitionsnivå inför 2010 års val att ta ytterligare ett språng för att visa att den typen av åtgärder funkar bra. Ser vi då till vad regeringen gjort, så konstaterar ju den här statssekreterargruppen som tillsattes då för ett par år sedan att det var väldigt okänt ute i landet, de här målen beträffande enkelt avhjälpta hinder. Och den gruppen tycker jag ändå har gjort ett väldigt fantastiskt arbete för att få fram den frågan. Men det är klart ett problem att bara 114 kommuner säger att de klarar till hälften att nå det här målet. Det är ett bekymmer. Gunnar Wallin, Centerpartiet. Ja, jag skulle vilja säga att vi har haft avstämning i socialutskottet hur långt det har gått på olika områden. Och visst finns det mycket att göra, men jag var ändå imponerad över hur mycket som är gjort. Men ett område som jag tycker det brister på, det är just på kommunikationssidan. Att man har tillgänglig kommunikation för alla grupper. Och att det är lättläst och lättförståeligt, det tycker jag är väldigt viktigt. Och där har vi engagerat oss som riksdagspolitiker faktiskt i det arbetet. Och jobbar i en sån här grupp för att få fram mer lättläst material och likadant valmaterialet. Det är väldigt viktigt att det är tillgängligt för alla. Och också tolka, att det finns tillräckligt med tolkar så att alla kan bli förstådda.